inom loppet av 2 dygn så har Ukraina återtagit mer än vad Ryssland har tagit sedan april egentligen. Mångt och mycket på grund av att man lurade Ryssland. Eller man lurade inte Ryssland, men man koncentrerade sina styrkor i södern. Så Ryssland flyttade väldigt mycket av sina trupper ner dit. Och således skulle man utnyttja väldigt, väldigt tunna linjer genom att slå på östra fronten. Så att det är faktiskt helt otroligt bedrift från ukrainska sidan. Ett genidrag har man kallat det. Ja, men det får man ändå säga. Alltså sättet man gjorde den här offensiven lyckades få de ryska linjerna att kollapsa väldigt snabbt. Och då skärde man av transportlederna, både järnväg och mark, som gjorde att ryska styrkorna blev helt frånskurna, bortskurna. Vilket gjorde att man kunde ta väldigt mycket territorium väldigt snabbt. Vad kommer ryssarna göra nu, tror du? Blir det ett massivt långdistansrobotbombardemang? Nej, men man har ju begränsade mängder kryssningsrobotar. Så visst, man besköt Kharkiv och elverken som bestraffning. Men det finns inte mycket som helst. Det är inte så mycket man kan göra. Jag tror det första man får göra är att försöka bara skramla för att få ett fotfäste med nya försvarslinjer östra Moskilfloden. Det är därför man har dragit sig tillbaka ganska långt för att kunna hinna bygga upp dem. Sen får man försöka fylla på med manskap, för jag tror att Ukraina kommer fortsätta offensiven och pusha där egentligen är svagt. Vad tror du kommer hända framöver? Det är ändå en väldigt stor vändpunkt i det här. Det här är första gången Ukraina genomför större offensiver och får framgång för det. Och det kommer leda till mer västligt stöd. Och det visar också att varenda vapen som skickas till Ukraina kan ge en rejäl påverkan på kriget. Så jag skulle säga att det är definitivt en vändning.